Nu håller vi på att förbereda tillfälliga parkeringar inför svenska skidspelarna och världscupsavslutningarna här på Lugnet i Falun då. Vi har två lastmaskiner, två L60, en G och en H. Den största skillnaden är naturligtvis lock-upen. Det blir en helt annan gång i maskinen. Du får ett, men om man ska förklara det, det känns som att du har dubbla effekten. Alltså den vill bara trycka på mer. Alltså den vill framåt på något vis. Och sen så att den inte, du behöver inte köra den på höga varv. Utan den, du kan smyga och den vill trycka på. Sen när du ligger och plogar väg så då kan du verkligen ligga på låga varv och ändå liksom ha trycket med det. Så att det är en enorm skillnad. Tyst och det är inget buller i hytten. Framförallt det, och sen är det god sikt. Du sitter skönt och du är ombonad. Det är väl det jag gillar mest. Vi gör egentligen ingenting själva, utan vi använder Svecon som servicemän. Så fort det är dags för service på maskinerna så då ringer vi. Om inte de har ringt före, för de ser där i datorerna att det är dags, så de ringer på min oss att de kommer ut och gör de servicer som krävs, och ja, vi fyller på lite olja och sådär, men annars så gör Svecon allting åt oss. Ja, om jag skulle träffa några polare i branschen, ja då hade jag gett dem nyckeln och sagt åt dem att testa maskin. Ja, det är min upplevelse som jag har själv, så att för att någon annan ska kunna ta sitt, så då lär de ut och köra, så då får de testa.